I förra avsnittet besökte vi öar på Bretagnes kust och lämnade en rolig ankarvik för en nattsegling mot La Rochelle. Då är det morgon. Klockan är 8. Vi ska se vad klockan är. 7:50. Och vi är på väg till La Rochelle. Vi är på väg till La Rochelle. Och det där är vår automatiska foghorn. Så vi hörs. Vi hör en motor med, men vi såg inte en båt. Så här ser det ut idag. Är du pigg och vaken? Jajamän. Jag är pigg och vaken. Sovit i 1 timme. Ja, precis. Ja. Ja, nej, det är lite dimmigt idag. Det blir nu bättre. Det skulle bli 30 grader. Vi fick ge oss. Vi kör in mot en liten ankringsvik där det stod att det till och med fanns bojar, vilket hade varit väldigt nimt. Bara haka fast. Ska bara se om vi hittar den här i dimman. Klockan är 9. Vi är... ja, det känns som vid världens ände. Här är inga ljud. Inga båtar. Inga fiskeredskap. Inga flaggor. Vi svängde av på väg till La Rochelle. Eftersom det är sån dimma. Vi såg ingenting. Ungefär så mycket ser man. Klockan är 12. Vi har ändå sovit 2 timmar. Ja, har vi. Och så tänker vi att då har ju dimman bränts bort. Men det har den inte. Det är lögn. Vi har inte någon sikt fortfarande. Hör däremot lite mer nu än vad jag gjorde innan. Och solen har kommit ut, men icke sen icke ser vi var vi är. Vi har kommit till jordens ände. Jag tror land är ditåt. Eller är det ditåt? Eller är det ditåt? Det blir en kopp kaffe. Ska vi köra in där och titta på? Ja, det gör vi. Kör in där. Vi kör in var du vill. Ja, men jag tror nog mer på att så här ligger det många. Känner vi inte igen den båten rakt fram? Alltså det är en sortens båt eller? Ja, men just den båten. Med grått skrov och... Minibåt med taggerbåt. Ja. Många sådana. Ja, men som vi har sett i en ankring såklart. Ja. Jo, men det var Ja. handkapten som var i svåra alla. Ja, där kan vi kanske lägga oss. Men där är en ramp. Jag tittade i TripAdvisor så var detta en av de stora attraktionerna just den här hamnen. Jag kan nästan se varför. Faktiskt. Japp. Jaha. En Tintin-affär. Ja. Jag tar en pizza. Den var fin, den kan du inte ställa lite snyggt här vid dörren.
prisen här? Lite mer än Stockholmspriser. Ja, så lite mer. Då tar vi 2. Här kan man läsa allt om solkungen Louis XIV och även hitta en geocache. Och lätt var den, det är de inte alltid, då blir jag så förbannad. Mätt, belåten och hittat en geocache. Nu ska vi ta dingen tillbaks till båten innan det blir mörkt. Hur ser detta ut? Varför ligger båten där? Och vad gör Alf på land? Det kan jag berätta. Vilken fin kväll vi har haft. Men vi är inlåsta med dingen. Igen den båten rakt fram. Så att då har vi kört till en liten brygga här. Vi får väl antagligen lyfta bort motorn, bära upp dingen och launcha den någonstans här ute. Vi kollar läget. Ja, vi ska lära oss the hard way, eller? Ja, jättespännande. Den ska alltså bara hit. Men den väger jättemycket. Vi kommer alltså att få bära ner den här. Vi kommer ju liksom inte... Suck. Att vi inte bara körde in där. Då hade allting varit frid och fröjd. Ja. Nu har jag hittat 2 killar som hjälper oss att bära. You have it on your back. No problem. Strong and light. Ja. C'est l'aventure. And yeah. Men var båt nu? It's your boat? No, There's 2. There's one in behind. Hello. The closest one, but the next one is out. Yeah, it's hidden by the big boat. Yeah. Oh, wow. Okay. It's not possible to... No, for 2 persons. No, that was big. So I was so lucky to see you. And you were unlucky. And you were unlucky. Now it's slippery, so... Ah oui, oui. Attention, ça glisse. Okay? Yeah, we can do the rest. This is more than perfect. Oh, thank you so much. Thank you very much. I will take the engine out. Ja, men det ska man kanske fundera 1 eller 2 gånger på varför det är en sån brygga här ute. Behöver inte fundera på längre, nu vet vi varför. Så, då kan du ställa ner din händer där. Oj! Varför ligger båten där? We're free! We're free! Ja, och där inne hade vi stannat kvar där på kvällen och druckit öl och champagne och fått för oss att åka hem vid 11-tiden på kvällen. Så hade hela hamnen varit torrlagd. Så hade vi inte hjälpt, vi hade burit dingen runt slussen, utan då hade vi fan ta med fått bära ut i dyngan 100 meter också. Tror du belgarna hade gått med på det? Nej, vi hade fått in på hotell. Ja. Här på detta hållet har vi folk som plockar musslor, har vi kommit fram till. Alldeles fullt, det är säkert 100 personer ute. Klart alla ska ut nu när det finns vatten. Sen finns det inget vatten här. Ja. 18 kilo. 18 kilo. Ja, jag tror det. Om du inte får in alltihopa i en 7 kilos. Ja, det får jag. Lycka till. Fixar jag. Ja. Hej då. Så.
Så äntligen fick jag lite lugnare. Nej, hon kommer igen. Helvete. Fan. Nej, men jag får låtsas göra något. La Rochelle vid lågvatten. Nu är det inte så mycket rörelse då man inte kommer in. Man får vänta ett par timmar. Sen kommer man in igen. Detta är Frankrikes jordgubbsfält. Ja. Kan man säga. Inte Frankrikes, men La Rochelles jordgubbsfält. Musslor. Ostron och clams. Och det visar sig att båtarna står på kölen. I alla fall vår. Nu är den där inne i smeten. Hur är det nu med vattenlinjen? Vattenlinjen är väldigt högt uppe. Ja. Beroende på att vi står på botten. Trycker du ner oss i gyttjan nu? Kommer vi kanske inte loss? Skulle du säga? À la manière d'un grand festin. Toi l'hôtesse quand tu mourras, quand le croque-mort t'emportera, te conduis. Nu har vi lämnat vårt märke. När vi kom in för ett par timmar sedan så dingade vi bort där. Nu är det omöjligt. Och här var det torrlagt för bara ett par timmar sedan. Nu är här vatten. Fick du vänta länge? Ja, det gick bra. Dingen är kvar. Vi har inte blivit bestulna av vår dinge. Ont i magen hade jag när vi lämnade den olåst. Men den är kvar.
Och ostron finns det gott om fortfarande. Jag har fortfarande inte ätit ostron. Jag skäms för att säga det, men så är det. Men det finns fler franska hamnar som vi hamnar i. No, that's my boat. Titta vad jag hittade, älskling. 5 liter. Oj. För 90 spänn. Ja, det är likt sig som TV. Fort Boyard. Nu får vi berätta gåtor för varandra hela kvällen. Nämen. Ja. Det kan inte en enda. Kan du inte en enda gåta? Nej, kan jag inte. Berätta en gåta. Jag kan ingen. Nej. Det som går och går och aldrig kommer till dörren. Klockan! Woho! Ja. Max att jag inte är så van. Var ska man ha smöret? Jag vet inte, det kan man kanske ha på brödet. Ja, men varför ligger det inte där? Nej. Och så då på med citron. Vad kan på? En liten bit. Så. Den väl bara ska behöva lossa den, tror du? Nej, den är nog loss. Ska man tugga och svälja? Eller ska man bara svälja? Nej. Är det gott? Ja. Det här måste jag äta. Och det var ju skitgott. Varför har jag inte ätit detta innan? Tar vi nästa. Och så lite citron. Jag är i himlen. 2, 3. Are you ready? Va? Ska du med prova? Nej, du tvingar mig. Är det sant? Ja, vad ska man säga? Citron och tabasco smakar det. Ja, det var väl gott. För 8 euro. Citron och tabasco för 8 euro. Jag har den bra. Ja, jag ser ju ingenting. Nej, men du vet ju alltid att du ska... Ja, om jag knappt har kommit upp. Stå på storskotet och dra in det så hårt du kan för hand. Nej, det får vi nog fan. Upp så. Det var så länge. Där tog vågorna slut helt enkelt. Och sen blev det bara platt här. Och fiskarna vill tvunget vara i det rulliga. Ja, på gränsen mellan strömmarna, så eller hög- och lågvatten, Där kommer fiskarna de. jagar väl där. Ja. Men Här står jag i en fransk mataffär och lyssnar på svensk musik. Tydligen är det kanske det gör mer köplust. Ganska kul. Inte läge att vilja ut segla nu. Kommer inte ut. Dessutom är hamnbro. Ja, hamnen fylls med vatten. Slussen är öppen. En gångbro, men det är bara att öppna den. Sen kan man ge sig ut i högvatten. La Rochelles gamla hamn.